Hej allihopa, det här är André igen från iTeraCare. Idag ska ni få se på någonting riktigt, riktigt roligt faktiskt. Något riktigt majsigt. Först och främst så vill jag ju bara börja med att påminna om vattnet. Strukturerat, Tera Hertz vatten. Varje dag, 7 dagar i veckan, 365 dagar per år. Gör vattnet, drick vattnet om du har maskinen. Den här rackan har, det här är på 1,5 liter. Så den här har jag strukturerat med, maskin, med min Classic-maskin. Nej, faktiskt inte. Det har jag inte gjort. Jag har inte gjort det med Classicen. Jag har gjort det med en annan maskin. Jag kom på det. Den här har jag strukturerat över en stor kärl. Och sprutat ner terahertzen, frekvenserna i vattnet. Och det är 1,5 liter och jag gjorde det på 8 minuter. Tog det. Och göra den här. Idag. Det här är ju den sedvanliga klassiken. Som jag har visat och pratat om tidigare. Det här är maskinen för hemmabruk. Superduper maskin. Om man nu inte har. Någonting annat. Och hjälpa. Jag ska ta lite information. Jag har två kameror, det är därför jag inte vet vilken jag ska kolla på. För att den ena blinkar, då ska man titta i den och så tittar man i den där. Då ska, den, ska man titta i den. För annars blir det att den där lyser och så tittar man i fel. Men det här är en Classic. Den är, det är självklart 220 volt. 800 watt går den här rackan på. Ganska mycket för att vara en sån här liten fön. Frekvenserna är 50 hertz. Än en gång. Kristaller i den här. Den finns i tre lägen. 1, 2 och 3. Och det är stark värme. Mycket blås. Lite blås. Och svag värme. Och sen lite mitt emellan där. Jag brukar köra på högsta. Den låter ganska mycket den här. Så att om du ska titta på tv. Har såna här lurar på när du ska titta när du ska blåsa. Ett tips. Klassiken. Fantastisk maskin. Alltså, inte bara det att den är bra för hemmabruk. Men den är ju fantastisk mot våra, framförallt vårt vatten som vi strukturerat. Men framförallt från våra celler. Stamceller, celler. Har vi friska celler så är ju kroppen frisk. Och än en gång, en påminnelse. Jag är ingen läkare. Jag är ingen docent i någonting. Så det jag säger, det säger jag av min egen erfarenhet. Jag gör det som jag har provat och det är det jag berättar för er. Jag säger inte till er att ni ska sluta med era mediciner. Jag säger inte att ni ska sluta gå till er läkare. Se det som ett komplement till er vardag som ni lever idag, helt enkelt. Jätteviktigt att poängtera faktiskt. Så att det inte blir något att, ja men vadå, han sa att man kunde göra det här istället för sina mediciner och så är inte fallet. Det jag ska prata om idag, det är ju framförallt min kära, fantastiska kompis. Den här kompisen, den här har jag haft med mig vart jag än har varit. Till mina klienter, jag är coach inom NLP. Då kör jag med den här på mina klienter och de blir helt saliga. De blir helt, oh, så här blir de. Jag använder den när jag åker på träningsläger till dem jag tränar och på mig själv. Det finns videor när jag har berättat om det mest fantastiska jag någonsin varit med om. Men idag, julafton har kommit lite tidigare hos mig, till mig faktiskt. För att förra veckan så fick jag, kolla vilken snygg väska. Alltså, en hård skyddsväska om du ska transportera den och du ska resa med den. Men det mest spännande i det, vad är det som ligger i den? En sån här väska kan man ju väl köpa, men vad är det som ligger i den här? Titta gott folk. Det här är Pro. iTeraCare Pro. Och jag säger bara så här. Inte bara det att den kommer i en lyxig väska, förvaringsväska och har den i. Man märker direkt på att det här är, de har inte snålat med kvaliteten, det kan jag ju säga på en gång. Jag säger bara det, wow. 220 volt, som klassiken. 1200 watt
1200 watt. Den här går på 8. Ni ser ju. Det är fortfarande, frekvensen är fortfarande 50 hertz i den här. 65 i decibel. Den är lägre än klassiken. Jag vet faktiskt inte vad decibelen är på den här, men den är det är högre än vad det är på den här. Och det mest fantastiska med den här är, det är ju det att när det är varmt ute, när det är så jäkla varmt ute, då kan du sätta kyla på den här som blåser kyla med frekvenser också. För du har 4 lägen på den här. 2 på varje. Och jag satte på den lägsta på mitt stativ. Och så låg jag i soffan. Och så kollade jag på film. Och jag kunde kolla på film utan problem. Men den här jäkeln, den blåste. Jag höll säkert på i 45 minuter. Men för det var så jäkla skönt. Det var så jäkla skönt. Spektrat på den här. Jämfört mot. Ni ser ju. Hålet är lite större på Proen. Och gissa. Vad säger det? Det innebär att den täcker mycket större yta. Vattnet. Jag har inte gjort vattnet med den här. Jag gjorde det med klassiken. Jag sa att jag gjorde den med Pro. Men jag gjorde faktiskt inte med Pro. Jag gjorde med klassiken. Jag ska prova att göra med Proen. Men jag körde den här. Jag körde den här på min katt också. Och den täcker som jag sa mycket större ytor. På än vad klassiken gör. Men det var så jäkla skönt. Det var så. Alltså, ni fattar inte. Sen, kostnadsmässigt kanske är lite negativt också. För att klassiken, röda här, den ligger på 5000 kronor att köpa. Du förbinder inte med någonting när du hoppar med på iTeraCare. Det du kan göra. Du sitter ju i förarsätet i dagsläget med tanke på att det här är ju så pass nytt i Sverige. Men det finns över nästan i hela världen. Det sprids sig som en lavin. Det går med vindens fart och det sprids överallt det här. Det du kan göra, du kan ju köpa den här för 5000 spänn. Och så kan du köra på dig själv och må fantastiskt. Du kan göra på dina familjemedlemmar, dina djur, whatever. Och sen ingenting mer. Men eller så kan du göra som jag gjorde. Jag köpte den här i första skedet för att jag ville använda på min trasiga kropp. Jag hade så jäkla ont. Alltså jag hade inflammationer. Jag hade smärtor överallt. Och ni som har följt mig tidigare när jag har hört att jag gjorde ju dumheter som rökte marijuana för att dämpa min smärta. Men vad ska jag göra? Jag har provat allt. Jag har provat, då säger jag allt. Och ingenting hjälpte. Och då provade jag att röka och då dämpades det. Men jag blev ju seg. Jag blev ju som ett. Alltså det går ju inte att bedriva verksamhet. Träningen blev ju allt. Strunt samma. När jag körde den här. Jag säger inte att jag är 100%, för det är jag inte. För då skulle jag ljuga. Jag är inte 100%. 80 kanske. 85 nu. Jag kan göra saker med mina axlar, min rygg och mina knän som jag inte kunde gjort förut. Jag kan träna. Jag kan gå på mattan och träna. Men det du kan göra, du kan ju köpa den här maskinen för 5000 spänn. Och så kan du bara vara och köra. 5000 spänn kanske låter mycket. Ja, det är mycket för en del människor som inte har pengar. Men om du går till en kiropraktor eller till en naprapat eller massage för att luckra upp kroppen. Ja, det kostar ju mellan 500-800 spänn per gång. Gå 5-6 gånger så har du betalt den där. Den där får du ju, det är din. Du påtvingas ju inte att köpa någon abonnemang. Tvingas ju inte att införskaffa någonting eller jaga någonting för att få den. Du köper den där, that's it. Men du kan göra som jag gjorde. Jag köpte den där för mig, för mitt eget bruk, för mina smärtor. Men jag refererade för många som frågar mig, vad är det här för någonting? Och så berättade jag vad det är. Och de blev ju jätteintresserade. De ville ju ha en sån här. Så efter 30 personer som jag hade rekommenderat här till, så var det någon som säger till mig, min vän i USA, André, du har gett mig 30 stycken personer. Du vet att du kan göra det här själv också. Alltså du bygger ditt eget team i teamet. Och då tänker många, åh nej, pyramidspel. Det var min första tanke. Nej, jag vill inte hålla på med något pyramidspel. Men det är det inte. För att du får en nästan som en licens där du hjälper ditt egna team och bygger upp sina team. Och sen blir det
För du får, det är två flugor i en smäll. Du kan tjäna pengar om du vill. Eller så struntar du det. Och du vill bara ha maskinen. Det är helt, men du tvingas inte köpa någonting. Det är det, om du inte vill köpa den själv. Men den här rackan, Proen, det är deras flaggskepp. 50 000 spänn. Men den här kommer att betala sig tillbaka. För att jag använder de här när jag coachar. När jag gör terapibehandlingar. Och då ska den här gå hela dagarna. Den här kan du kanske köra en timme, en och en halv kanske. För sen stängs den av, för den blir varm. Den blir jättevarm. Tanken är ju inte att du ska köra mer på dig själv. Så det är därför den här för hemmabruk. Men den här. Den här är no limit. Och det finns ju en knapp på den här som är en avkylning som kyler ner maskinen också. Jag är så jäkla stolt och jag är så jäkla glad att jag har den här, så att det är, jag vet inte, ja, jag har provat och kört med den och jag ska inte säga att jag känner, jo det gör jag. Man känner skillnad på den här och på den här, och det är som att köpa en Lamborghini eller så köpa en Volvo bil. Volvo bil är ju fantastiska bilar, men om du jämför det till exempel med en Rolls Royce eller värsta Mercan, den för 3-4 miljoner. Alltså du sitter ju skönare, du åker ju kanske lite bättre i den, men du kommer ju fram. Du tar ju dig från A till Ö. Skillnaden är bara att du kanske sitter lite bättre i en, bara för att den kanske inte är dyrare, men du lite bättre kvalitet. Och det är den här. Jag ångrar mig inte i den här. Men det sjuka med, det riktigt, riktigt sjuka med, det är ju det att Prife, som tillgodoser de här produkterna, de har ju så mycket annat. Det kommer ju komma nu under det här året och början på nästa år, så kommer det ju komma Seven Wonders-flaskan som har 7 stycken fantastiska strukturerat vatten. Alltså den har ju mineralvatten. Det finns ju H2O-vatten, alltså det finns ju allting. Du lägger ner vatten i den, låter den vara i 3 minuter och sen har den omvandlat på något konstigt sätt i den. Jag vet inte så mycket på den, för den finns, den har inte släppts än. Den kommer att komma, den kommer att vara helt fantastisk. De som dricker vätevatten till exempel, de vet precis vad jag pratar om. Jag har en vätemaskin här också. Och vätevatten är guld. Sen har de någonting som heter Ion Shield. Det är som ett smycke man hänger runt halsen och som skickar ut 60 miljoner negativa joner per puls. Som bara som ska döda bakterier, virus runt omkring. Det blir som en skyddad bubbla runt. Och sen har de den här fotmassagegrejen. Du stoppar ner fötterna i. Gå in på iTeraCare Sverige på Facebookgruppen. Det finns massor med information där. Hur mycket med information? Testimonials från andra människor som har gjort, vad de har gjort, hur de har gjort. Man blir förbluffad när man går in där, för att man tänker så här, nej men det kan inte stämma. Men det är ju inte jag eller någon annan som säger det. Det är ju faktiska människor som har nyttjat de här maskinerna som berättar vad de har fått för resultat. Gå in på www.iteracare.se. Där kan du läsa lite om syfte och nytta med maskinen. Eller maskinerna. Flaggskeppen från Prife är ju iTeraCare-produkterna, det är ju de här. Men sen har du ju Iron Shield, du har ju Seven Wonder-flaskan och du har den här fotmassage. Det är ingen massage, utan det är ju, du stoppar ner fötterna så får du infrarött värme runt fötterna och så underifrån kommer frekvenser. Gissa vem som ska ha dem här? Jo, jag ska ha dem. Det finns inte. Jag ska bara ha dem. Jag bara ser mig framför mig. Tänk att sätta en sån här Ion Shield på en av mina klienter som jag behandlar. Den här ovanför huvudet och fötterna i den här fotgrejen. Och så får de det här vattnet före och efter och under behandling. Gissa vem som kommer att vara hjälte. Jag kommer ju vara helt fantastiskt glad för att jag får hjälpa en människa till att må lite bättre. Till att självläka sig själv. Än en gång. De här grejerna som Prife International tillgodoser är ju inte produkter som ska ta bort läkare eller andra mediciner. Jag kan säga, jag hade hjärtinfarkt 2012. Jag gick på 5 eller 6 olika tabletter. Betablockare, kolesteroltabletter, blodförtunnande, 2-3 stycken. Jag hade redan bordet fullt med tabletter. Idag checkar jag en av dem. Och det är trombyl, blodförtunnande. För jag tycker att blodförtunnande är faktiskt bra. Men
Jag har ingenting av de andra. Ingenting. Och det är inte så att jag har gjort det så här, utan jag har ju tagit bort en efter en. Jag har hållit på med det här sedan mars. Så i Sverige är det ganska nytt. Men gott folk, ska vi se. De här videorna har jag ju sagt tidigare, de ska inte vara långa. Men jag blir så exalterad när jag får prata om den här proen. Jag gör som så. Jag kommer tillbaka med lite mer grejer efter när jag har provat den här, så får ni höra testimonier om det. Men nu har jag gått över tiden. För de ska vara korta, annars blir de bara tråkiga. Superkul att få hem proen. Vi syns och vi hörs någon gång. Peace out, Andrej. Och jag säger som i filmen så här. I'll be back. Jag kommer tillbaka. Ha en fantastisk dag idag. Hej då.